Det här är första gången som jag gör något sånt här, så att alla nybörjar fel kommer säkert dyka upp. Men vad tänker tänker så här, en skola för alla, kan agila metoder och arbetssätt laga den svenska skolan? Vad då är den trasig eller? Ja, så ur mitt synvinkel, min erfarenhet som förälder och som vän till många lärare och man ser mycket rapporter. Nu för tiden så känns det som att den är inte jättefrisk och jättehel i alla fall. Men vad är det jag tänker på? Hur står det till med skolan och dess produkt? Antal hemmasittare ökar. Det har vi hört rapporter om på nyheterna ganska nyligen. Det har varit inslag till TV4 och allt möjligt. Det är ingen statistik tror jag, som Skolverket själv kunde ta fram, men det finns ett nätverk av föräldrar som heter Rätten till utbildning som har tagit fram den statistiken och det har ökat markant sedan över de senaste fyra åren. Att psykisk ohälsa bland barn och ungdomar ökar är ganska många kanske bekanta med. Köerna till BUP är jättelånga. Jag såg just idag någon nyhet på, från jag tror det var P4 Radio Stockholm, att det är fler psykologer som slutar på BUP än som börjar. Och köerna är redan långa. I alla fall, Det här var ju Region Stockholm, Så att, men jag tror det ser hyfsat likadant ut mer i Sverige. Det här är ganska dåliga saker. Då tycker man att ah, vi måste ju sätta in lite resurser för att lösa det här. Nej, då gör vi tvärtom. Vi skär in på budgeterna till skolan. Det kommer inte nya pengar till psykiska vården till BUP och liknande. Om man tänker att i budgetarna till skolan då har man redan skurit bort ganska mycket den här extra personalen som kan vara väldigt viktig. Till exempel elevassistenter. Eh, alltså kurator tror jag kanske finns en på tre skolor. Sånt där. Så nu har man börjat skära så mycket så nu börjar man börja behöva ta bort lärare som redan är överbelastade. Och som kanske har flera klasser samtidigt. och eh, om en lärare är sjuk, tänker man, ja, då tar vi en vikarie. Nej, det har vi inte råd med. Nu får vi dela på klassen så att eh, en lärare som redan har en klass på 30 elever får en halv klass till. Inte på alla ställen såklart, men jag vet, jag har hört från vänner som berättar att så jobbar de på deras skola. Och rektorn tycker att det är okej. Okay. Jag tänker så här, om vi fokuserar på vad är egentligen den lärande produkten? är den produkten. Jag kallar det för den lärande relationen. Det är det som är viktigt i skolan. Och Om jag tänker på det tal som var precis innan, att det som är nödvändigt för en är bra för alla, eller i alla fall de flesta, så kan man fokusera på att alla är olika och har olika behov. Men om vi anpassar, som man kallar för extra anpassningar. som är så svårt att få till i skolan, och många tycker att det ligger på lärarna, och jag har inte tid att fixa, för... 15 av mina 30 elever ska ha extra anpassningar. Det går ju inte. Hur ska jag räcka till med det här? Men om man tänker att är det verkligen en extra anpassning? Kan man göra det här från grunden? Att det här är som eh, Olle behöver. Det kanske är bra för alla övriga 29 i klassen. Så att man kan tänka så här. Kan vi möjliggöra för olika behov från början på något sätt? Och om vi provar att genomföra liksom, Ändringar, kanske en liten grej, kan ge en stor effekt. Det behöver inte vara, eh, vi behöver kanske inte ha jättemycket pengar och massor med ny personal. Vi kanske kan göra någonting med det vi har. Och våga prova. Vad kostar det att testa någonting? En månad, två månader. Eh, och som man också var inne på i talet innan här, den fysiska miljön i skolan är extremt viktig för hur man tar in kunskap och hur man mår för att kunna ta in kunskap. Nu tror jag det är väldigt många skolor som man faktiskt gör mycket för den fysiska miljön att ha olika sorts rum. Man eh, tänker på ljudnivån, man tänker på ljus och anpassar och sånt. Men jag tänker man kan göra ganska mycket mer och tänka också att den ska vara flexibel. Du kan göra om beroende på vilken typ av lektion man har, vilken klass man har. Eh, vad är det för behov av de här barnen? Kan vi möblera om eller kan vi göra någonting? Kan vi vara ute ibland kanske? Kan vi ha walk-and-talk? Är det smart? Funkar det? Eh, den psykosociala miljön är väl kanske ändå den viktigaste tycker jag, att man tänker på bemötandet mellan eh, lärare och elev, lärare förälder, lärare rektor, rektor förälder, och lärare sinsemellan. Att man lyssnar på varandra, man respekterar. Jag vill verkligen förstå dig. Vad mår du bra av? Hur kan vi göra din skolmiljö, ditt lärande, mycket mer lustfyllt och hållbart. Inte bara, jag vill att du ska, du ska måste bli bättre på att skriva. Det är det som är målet här för att du ska komma upp på en C eh, i svenska. Det är liksom det viktigaste. Eller är det att du tycker att det är roligt att skriva och du fortsätter att skriva i livet. Vilket är viktigast? Jag är lite old fashion så jag har såna här talkort som mina barn har sagt att man ska ha. Men jag tappar ju bort mig lite. Ja men det här handlar ju, Nu är jag på Agila Sverige och pratar om skolan. Hur hänger det ihop? Det beror på att jag jobbar inom Agila Team och jag är, har ett specialintresse som heter lärande och skolan. Och jag har liksom, min kamp är att vi måste kunna göra skolan bättre på något sätt. För det, jag tycker inte den är speciellt bra just nu, i sin stora helhet. Eh, och jag tänker Egentligen borde man kanske fokusera på den stora bilden. Eh, alltså Skolverket, eh, utbildning, skolminister, eh, läroplanen. Men, men där känner jag inte riktigt. Liksom, jag är inte så bra på politik, så jag känner att det är inte riktigt min starka sida att ge mig in i den stora grejen. Men där känner jag att där behöver man ju också jobba. Men tills man börjar jobba med det, så tänker jag att vad kan man göra på varje enskild skola? Vad kan vi göra med det vi har? Och Då tänker jag att det med kommunikation och relation är det som är det viktiga i agilt team. Och Det känner jag är, där kan man göra mycket i skolan. Kommunicera rakt med varandra direkt. Skicka inte massor med mejl. Måste man ha 14 kunskapskrav i varje ämne som ska fyllas i en matris? Alla barnen ska förbereda sig för utvecklingssamtal. Bla bla bla. Kan vi prata och liksom vårda relationen istället? Och att utvärdera hur jobbar vi, hur går det, kan vi göra det oftare? Nu får man ju kanske en gång per termin, hur står det till med mitt barn? Om man inte har begärt eller skickat en fråga, Så här, hur står det till, jag, behöver, jag vill veta hur det går. Tänk att det kan man göra mycket oftare. I ett naturligt flöde. Och ha någon retrospektiv på hur kan vi ändra saker och ting? Prioritera det som man kommer fram till och genomför ändringen. Testa! Och jag tänker lite så här, att kan inte man få vara lite mer självorganiserande på skolorna? Kan inte lärarna liksom, Kan man få tänka, kan vi svänga runt lite på lektionstyperna? Kan vi byta klasser med varann? Kan vi. Måste vi ha alla de här ämnena? Kan vi inte slå ihop dem? Bara man löser, möter liksom de mål som är uppsatta. Man kanske kan få vara lite i och inte att rektorn säger exakt vad ni ska göra, utan man kan få vi kan själva. Det är många lärare som vill göra saker, men rektorn säger, vi jobbar inte så på den här skolan. Och framförallt transparens mellan, eh, mellan lärare, mellan lärarteam, mellan skolor, mellan kommuner. Om vi har gjort en bra grej här, kan vi liksom dela med oss? Kolla här, vi har det här. Vill ni ha? Eller får vi titta hur ni, kan vi kommer göra studiebesök hos er? Ni har ju lyckats bra med de här hemmasittarna. Hur gör ni? Att var inte så hemlig. Eh, ja, men jag tänkte att det här skulle ju relatera till de här målen och jag har tänkt lite så här att eh, om man jobbar med agilt i skolan så tror jag att man får en god hälsa och välbefinnande både hos elever och lärare. Man får ju en god utbildning. Den ökar, klart. Eh, och jag tänker att om man får jobba lite själv underhålla sin infrastruktur så kommer skolmiljön kunna vara lite mer hållbarare och inte behöva rivas upp med varje politiskt skifte. Och den minskade ojämlikhet, det klart, om vi anpassar för en så blir det bra för alla. Fyra sekunder till godo.